chứ mà tôi bị phòng là một jättegärna. Ska det zooma så grejer som du ska bara hålla? Ja, håll. Jag vet inte. Så att det är lite kring i det. Det var tiden är tyvärr förbi. Ja. Förbi. Alltså, jag tror att det var så. Men det kan vara så.
alla. Jag borde haka mat innan det är lunch nu. Klagar man om det är för mycket och så klagar man om det är för lite. Det är hemskt mycket klag. Det var ju liksom... Ja. Oj, det gick ju bild. Sorry. Sex och sju, Healwork. Fem och fem. Har du lisat ut ditt jobb? Nej, ja, det är ju så. Ja, varför ingen bröd? Och det är hemskt där. Som... Mats nu! Jättefint! Frågan om det känns så flera gånger. Ska vi inte bryta? Liksom. Jag kände att det var jättefint. Och sen så... Du ska lägga in på dig själv. Och jag bara, men vad är det för bröd? Man ska bryta en sån. Ja, förlåt. Vad är klockan nu? 20 på. Och 45 minuter eller? Ja, det borde bli typ. Ja. Bra, Michelle. Visst har du jättelika rupen? Jag ser ingenting.
Andra. Typiskt svensk. Hyst hela.